Okej. Ja, jag heter alltså Kajsa Lundberg och jag är förskollärare. Så jag jobbar som förskollärare och efter januari i år så är jag också digitutor här i Kristinestad. Här syns lite info om Kristinestad. Vi har 5 daghem och alla daghem här är tvåspråkiga. Och så har vi 4 förskolor och en förberedande förskola. Våra digitala medel och verktyg, så vi har det ganska bra med olika verktyg. Vi har flera läroplattor på alla avdelningar. Och så har vi också bärbara högtalare och videokanoner finns. Videokanoner brukar vi ofta ha här på förskolan i användning och läroplattorna och programmeringsroboten har vi också. Och vi har lite forskat jag och Jennifer i vad det finns för material och just att hurdant material man skulle kunna skaffa till de mindre barnen och hurdana till de äldre. Så det finns ju nog olika verktyg att handla och skaffa. Vårt mål. Jag och Jennifer vill inspirera våra kollegor och stödja kollegorna. Vi har till exempel lagat ett sånt här formulär där vi vill ha lite frågat vad våra kollegor vill ha hjälp i och vad skulle de vilja att vi skulle satsa på. För att vi skulle höra kollegors tankar och idéer så vi vet lite att vi inspirerar och stöder i rätt saker. Sen skulle jag vilja ge en positiv bild av alla digitala medel och också att kollegor och alla inom småbarnspedagogiken skulle använda digitala verktyg och medel med lite lättare tröskel. Just att det inte är så skrämmande som kanske några tror. Sen önskar vi också att alla barn från 0 till 6-åringarna skulle få bekanta sig med digitala medel och vi har funderat ifall vi skulle göra sånt här cirkulerande material så alla skulle få tillgång till likadant material. Och sen kanske också en sån här digital perm. Det har vi börjat på med att i alla hus skulle finnas såna här digitala permar. Så till exempel vikarier också får se vad vi gör i våra digiprojekt. Och vårt stora mål är ju också att barn skulle bli producenter mer än konsumenter av de här digitala verktygen och medlen. Inom småbarnspedagogiken och förskoleundervisningen så vill vi bak in de här digipedagogiken och sånt i vår vardag, vilket vi gör med det mesta. Programmering och matematik och sånt här också, att det skulle finnas i vardagen och att det skulle som bli ett sätt för alla pedagoger att använda i vardagen. Vi har ju gjort en sån här digipedagogikforum. Våra kollegor fick rösta hur vi skulle bygga upp det här forumet och var vi skulle ha det. Så nu har vi startat ett forum. Och där kan jag och Jennifer samla idéer och tips och ge till exempel bilder och filer och sånt som skulle vara bra till kollegor att titta på. Och också filmer som man lite mer konkret ser att hur man kan jobba med barn. Men vi vill också besöka daghemmen och jobba med barnen och personal med olika projekt och presentera lite aktiviteter som man kan göra. I det här forumet där vi hörde kollegors idéer och tankar, eller ja, mest tankar och sånt som de vill att vi ska jobba med. Så där kom det fram att många kollegor skulle vilja ha musikaliska digiaktiviteter. Att vi skulle kunna baka in musiken och olika instrument och olika genrer. Och använda digitala medel samtidigt. Och olika förslag på appar önskar de sig också.
Vi funderade att vi skulle satsa på olika appar till olika avdelningar, till exempel 2 appar per års åldersgrupp. Till exempel 0-2-åringarna kan vi satsa på 2 appar och sen 3-5-åringarna och sen äldre barnen på förskolan. Som vi skulle kunna träna på tillsammans med kollegor och barnen. Men sen göra större listor också med olika idéer på appar. Och kodning och programmering var någonting som våra kollegor skulle önska lite inspiration och tips till. Förutom att vi ska ta kollegors idéer i beaktande så vill vi också höra barnens tankar och ska få låta barnen rösta och säga vad de skulle önska sig, vad de skulle vilja lära sig. Och det här just att sätta som har digipedagogiken i vardagen. Så till exempel 0-2-åringar kunde börja med programmering med duploklossar eller multilinkklossar. Barnen kan ju göra egna pilar och ha olika färgkoder och bygga med klossar. Att hur många klossar ska uppåt och hur många framåt eller neråt. Och börja med sånt här, det som finns redan på avdelningarna, klossar och lego. Och plus plus och sånt. Några barn gjorde redan under fria leken så gjorde de såna här plus plus rutter till olika legogubbar. Och lekte lite tillsammans att hur gubben ska gå i den här rutten så den ska hitta en skatt. Så det är roligt att se att barnen börjar leka programmering också med den fria leken. Vi vill också med Jennifer förklara lite olika begrepp och göra hela det här projektet och allt som har med digitalitet och nylitteracitet att göra så det ska bli lite lättare att förstå för allihopa och stödja dem också. Också i det att vad man kan göra, vad betyder de här olika begreppen och ja. Här finns lite bilder här i slutet, där ser man med de här klossarna och färgkoderna och barn som har tagit bilder med läroplattor och skapat filmer och berättelser. Och så kan jag visa här i slutet ännu vår robot Botli som barnen sa jag skulle visa här under presentationen. Den har vi använt på förskolan.